Tobias, stort välkommen till Helsingborgs IF. Tack så mycket. Hur är det? Nu har du precis varit ute och gjort din första träningssans med Henrik och truppen. Ja, det är skönt att vara igång. Jag måste fram emot nu efter lite semester. Det är gott att gå på semester, men sen efter en stunds vila så börjar man besöka på att dra igång igen. Så det var skönt att komma ut på plan och träffa gubbarna. Och det var kul. Som många vet så kommer du från Falkenbergs FF där du ledde lag tillsammans med Henrik förra säsongen. Vad säger du om er dynamik tillsammans, din och Henrik? Det kändes bra från egentligen första början, tycker jag. Jag är väldigt glad när Henrik frågar om jag vill följa med och fortsätta arbeta med honom. Det kunde jag såklart inte säga nej till. Så det känns bra. Det tycker vi kompar varandra på ett bra sätt. Hur vill du att ditt lag, de lagen som du leder, ska spela en fotboll? Vad har du för filosofi? Ja, som min personliga filosofi är väl någonstans liknande vad Henrik vill göra. Och det är ju hans filosofi och vår filosofi som man ska förmedla såklart. Så det jobbar vi tillsammans på det sättet. Men det är klart att en offensiv fotboll vill ju alla kunna spela. Och ett eget bollinnehav såklart. Sen styrs ju det av vårt material och motståndare och så vidare. Men det är klart, en offensiv fotboll vill vi såklart kunna spela. Du har börjat sätta dig in lite i HF-truppen. Hur är känslan inför säsongen 2015? Ja, men det känns bra, det tycker jag. Det finns ju en stor revanschlust där någonstans från förra året. Turbulent år för hela föreningen på något sätt. Så att, nej, men det brinner oss de flesta, det tycker jag. Det har man redan känt av.